på er. Hej alla, just nu är jag så förbannad att jag håller på att explodera rent ut sagt. Och ni som inte har gjort någonting, ni behöver inte ta åt er ut den här videon. För ni vet att vi älskar alla våra fans. Ni är helt jävla underbara på sättet ni stöttat oss idag och allt efter det som har hänt. Och ta inte åt er ut det där. Och till er haters, ni kan rent ut sagt fuck you, sätt er på det jävla fingret och rotera och far åt helvete från den här kanalen. För ni är så jävla fucking patetiska. Sitta och kolla på två människor ni inte ens tycker om för att sitta och slänga hat. Alltså hur jävla dålig fritid har man? Vi gillar inte alla människor, men vi ödslar ingen energi och tittar på dem för den delen heller. Utan vi tittar på saker som gör oss glada. Så tack och adjö, fuck you, stick åt helvete ni som ska sitta och skriva grejer. Jocke och Jonna gråter ut igen. Ja, det kanske vi gör, men nu är det ju så att folk har fucking kastat sten på våran hund. Ja, ni hörde rätt. Folk har kastat sten på våran hund. Och ni får ursäkta om jag uttrycker mig klumpigt och allt det här. Men jag är så förbannad, jag är så jävla trött att jag inte ens vet vad jag ska ta vägen. Och om jag är så här, alltså jag har ju sett till och med mina grannar i 40-50 års åldern. De är så jävla trötta att de rent ut sagt säger, får de tag i de som har gjort det här, så slår de sönder dem. Så illa är det. Ni fattar inte, folk har kastat så här stora stenar på våran hund. En oskyldig liten chihuahua så här stor. Som aldrig någonsin har gjort er någonting. Nej. Eller dem någonting. Och jag tänkte, bara det är så jävla fucking sjukt att nu kan det inte bli värre. Sen åker vi iväg till Stockholm för vi hade möten där idag. Lämnade Batman hos vår granne Alex. 3 timmar senare ringer han upp och säger att det står en fucking kundvagn utanför våran dörr. Och att han nästan fick tag i killen när de springer ner för trappan. Och då springer Batman ut. Och för att försöka fly så sparkar man mot Batman för att komma undan. Alltså what the fuck? Och ni haters som ska skriva, ja men det är ju bara vittare små killar som gör det här. Ja. Är man 12-15 år så fattar man att man inte sparkar en hund eller kastar sten på en hund i alla fall. Det lär man sig ungefär vid 2-3 års ålder att man inte skadar oskyldiga djur. Och försöker man då smita det här med kundvagnen och allting, då måste man ju innerst inne fatta att det är fel, annars hade man inte sprungit därifrån. Nej, gör man ett brott och så står det en stackars hund i vägen, inte fan för att komma undan liksom, vad fan är fucking felet i huvudet? Vill ni hålla på, så visst, kom och kasta sten, men gör det på mig i såna fall och stå fucking kvar efter att ha kastat stenen. Du är välkommen, jag bor på Djuragatan 107, du bara plinga på dörren här. Men stå kvar utanför då också, så ska vi absolut komma. Jag ska komma ut och snacka med dig alltså. Nej, jag vill knappt prata mer alltså, för jag är så fucking jävla förbannad, jag är så jävla trött på det här. Och folk som skriver, sluta med YouTube då. Ja, om Lionel Messi slutar spela fotboll så vet ingen vem det är imorgon. Eller hur, visst är det så? Och då kommer folk, jämför dig med Messi. Nej, det var en liten jämförelse så att ni skulle fatta vad jag menade. Och att jag är aggressiv, det är inte konstigt med det som har hänt. Men ni ska inte ta åt er ni som inte har gjort någonting. Den här aggressionen är mot de människorna som gör det här dagligen. Och vi ska inte behöva sluta med vårt jobb som vi tycker är väldigt, väldigt roligt. Och som ni andra tycker ja. Är jätteroligt. Just för att en sån här liten procent är respektlösa, sjukt respektlösa, som förstår att de gör fel men ändå gör de fel. Jag förstår inte hur det ens är möjligt. För att de är ändå så pass gamla så att de ändå förstår vad som är rätt och fel. Och att man inte ska göra såna grejer. För när vi har fått tag i ungarna och sedan sagt så här, vad har ni gjort? Då har de börjat gråta och bett om ursäkt som bara den. Och sagt att de är fans. Exakt. Alltså, får vi ta en bild med dig? Nej, du får inte ta en bild alltså, med mig. Alltså vad fan tror du? Och till er så säger jag, men det är bara småbarn som kollar på er. Kolla alla kommentarer på internet nu då. Nu har de vuxna människorna som följer oss vaknat till. För nu känner de bara, nej vi kan inte stå och titta på längre när folk kastar stenar på hundar eller försöker sparka djur. Nej, jag finner inte ord alltså. Jag tappar ord, alltså helt ärligt så tappar jag ord nu. Jag vet inte heller riktigt vad jag ska säga för att jag är så jävla trött på det här inte. Ja, den här videon kommer säkert få massa klagomål för att jag uttryckt mig på 100 olika sätt. Men tänk er själva om någon ger er på er familj. Att nästan ta livet utav eran hund. Eller era syster, era mamma eller vad som helst. Då är man inte glad längre. Då gäller inte spelreglerna längre. Det finns en gräns. Sitter man och fyller på vatten i ett glas, till slut det rinner över. Jag kan inte ta för det gör mig fortfarande förbannad. När folk limmar fast dörrhandtaget på bilen, repar bilen, skriver in hore och fitta på bilen, gör konto när man ska sprida nakenbilder på Jonna. Eller döper konto på Instagram till Jonna en hora. Allt för att få uppmärksamhet. För ni är inte ens haters ni som gör det här. Ni vill bara ha vår uppmärksamhet. Och det finns ingen människa över 15 år som gör det här. Alla haters man får tag i på Instagram när man väl får tag i namn, 11 år i snitt.
Men det finns folk också som är äldre än det. Ja. Och det är folk som har varit här utanför också. Ja. Och jag är så jävla trött på kommentarsfältet på YouTube. Den jävla nivån där på. Jag förstår att människor över 20 år inte gör något YouTube-konto överhuvudtaget. Att man går in på YouTube utan att vara inloggad och kolla på de videos som de vill. För det är ungefär så jag gör på min mobil också. Jag är faktiskt inte ens inloggad på min YouTube-konto på mobilen. Det är fan inte så att jag går in på Roman Atwood och bara... Nej, för fan, you're fucking disgusting, Roman. Nej, jag går över till Casey Neistat. You're so fucking ugly that you have to wear glasses. Alltså, what the fuck är problemet? Jag vill säga en sak om att YouTube tycker jag är så jävla fascinerande, så jävla bra. Just för att man kan läsa en rubrik eller typ, åh, den där personen gillar jag. Ja, då går man in och kollar. Tycker man inte om klippet, då kan man byta till nästa. Det är inte så att du sitter på en TV till exempel och inte kan byta kanal eller något sånt där, eller måste kolla på det just för att det går just den tiden. Nej. Utan man behöver inte trycka på play. Du kan klicka bort klippet om du inte gillar det. Du behöver inte, åh shit, nu är Jocke och Jonna, de där jävla idioterna, lagt upp ett klipp igen. Jag måste kolla på det. Nej, det måste du inte. Gillar du inte oss så behöver du inte kolla. Mm. Och jag älskar alla haters som bara, ja men det är bara småbarn i kommentarerna, så ni kan inte ha några andra tittare. Ni vet att förutom de som kommenterar så är det typ 600 000 till som kollar på videon. Och utan de 600 000 så är det ungefär bara 50% ungefär har YouTube-konto som kollar på vår video. Det är ungefär 50-50. Och jag kan förstå de här 50% att man inte gör ett YouTube-konto, för man vill inte vara en del utav det som finns i kommentarerna där nere. Och nu menar jag inte de fina kommentarerna. Nej. Utan det som är bara helt sinnessjuka, så här: du borde dö, hoppas du kan självmord, jag ska döda din hund, jag ska stycka din hund, Jonna en hora. Jag förstår att människor över 20 år vill inte vara en del utav det där. Jag förstår att man inte gör ett konto, man går bara in och kollar på videon. Fine, nu har jag kollat på dem. Mm. Det är bara helt jävla sinnessjukt. Jag finner inte ord alltså. Nej, jag har också tappat. För det här har gått så jävla långt. Det börjar med lite plingningar på dörren. Går över till äggningar på dörren. Går över till att börja sparka på dörren. Går över till att börja repa på bilen. Går över och rista in i postlådan. Kasta saker, sno våran post. Riva sönder våran post. Alltså det är sjukt frustrerande. Pressa en människa till en viss gräns. Det går till en viss gräns. Men när man börjar handla om familjen, när man ger sig på familjemedlemmar. Förstår ni vad som hade hänt om Batman hade dött? Jag vill inte ens... Jag vill inte ens spekulera i det. Om ni går in, ni är lite yngre, på Facebook, som ni kanske inte har, men om ni kollar mina kommentarer, så är det typ bara vuxna som kommenterar. Och så kan ni kolla lite vad de skriver, vad de hade gjort med de här människorna. Så därför är det väldigt, väldigt viktigt nu, för ni som verkligen är fans, kom absolut inte hem till oss och ring på dörren nu. För jag kan lova er att hela jävla kvarteret här har koll. Precis. Ni kommer bli filmade, för att vi har fått väldigt många filmer och bilder och allting på folk som har varit här nu. Och det kan hända så att en granne tar in er och säger, vänta här, polisen kommer. Ja. Så ni får inte gå in här, hur mycket ni än älskar oss, så träffa oss ute i så fall. Gå inte hit, för att då kommer de tro att det är ni som har gjort precis allt det här. För att nu alltså vill alla här få tag i alla som håller på med det här. Jag vet inte vad jag mer ska säga, så jag vet inte. Men det kommer någon jävla sat där ner, ni hittar bara på där. Ser det ut som det? Ser det ut som det? Men då får de tro det helt enkelt. Varför? Vad skulle vi tjäna på att titta på det här? Vi har ju för fan bildbevis, vi har ju Snapchat-bevis. Vad är det mer? Alltså, ja, whatever. Jag tycker vi avslutar den här med, för att jag... Jag kommer bli för otrevlig. Ja. Och som sagt, ni som inte har gjort det, ta inte åt er. Utan tyck bara att de här jävla idioterna är idioter helt enkelt. Och om ni har några tips, är det någon som har pratat i skolan om vilka det är, hör av er till oss så att vi får tag i de jävlarna alltså. Och till alla andra YouTubers vill jag bara säga att jag lider med er också, för jag vet att de flesta på YouTube går igenom det här just nu, att det är överallt det händer. Mm. Jag såg till och med att PewDiePie nu hade gjort en video, kom inte hem till mig. Till och med han nu, liksom. Ja. Men det var väl det vi hade att säga just nu, tror jag. Mm. Yes, ha det bäst. Och tack till er som inte gör det här och som stöttar oss. Alltså, ni är fan bäst. Alltså, ni är verkligen helt awesome. Och till er andra. Hej då.